Jag ska bestämma ekvationen för linje L2. Jag tittar först var den här linjen skär i axeln. och Den skärningen har jag där, vid 250. Så M-värdet är alltså 250. Och så sen, så Om jag flyttar ett steg i x-led så hamnar jag någonstans där. Så jag flyttar två steg i x-led så hamnar jag minus 100 två steg i x-led minus hundra. Det betyder ju då att ett steg då blir det minus femtio eftersom två steg är minus hundra. K-värdet är alltså minus femtio. När jag skriver det här på y är lika med kx plus m så får jag att y-värdet är minus femtio x plus tvåhundrafemtio. Så där har jag ekvationen för linjen l2.